Då är ni varmt välkomna tillbaka till Fantasy-tuben och nu är vi mitt i våran laggenomgång där vi går igenom de olika allsvenska lagen och nu ska vi bena ut lite Bayern och för att göra det så har jag Fredrik tillsammans som har Bayern-emblemet på hjärtat. Välkommen Fredrik! Tack så mycket, kul att vara tillbaka här. Du har ju varit med hos oss förut i lite olika gånger så här, ibland som spana Double Game och sånt där och ibland lite Bayern och så, men det är gott att ha dig tillbaka och Bayern-hjärtat att det sitter på plats, eller? Ja, men det gör det. Jag är riktigt taggad på säsongen, även om det ser lite knapert ut så här i starten. Just det, just det. Ja, vill också säga det att ni är varmt välkomna alla ni som lyssnar också och om det inte känns allt för jobbigt så är det bara tumma upp så sprids klippet. Kan du dessutom tänka att prenumerera så gör du det också. Båda sakerna är givetvis helt gratis och så supportar du kanalen lite på det sättet. Men nu snackar vi Bayern och Fredrik, det är lite kanske blandade tongångar eller vad är snacket om vi går till själva er supporter? Du är positiv inför säsongen men hur känns det egentligen överlag bland Bayern supporters? Ja, men det är jätteskönt med en ny tränare och någon som liksom vill vara i Hammarby och som ska stanna långsiktigt i tanken och liksom bygger en ny spelidé som är offensiv. Och, så det känns ju skitkul. Och sen att det tar lite tid att få på plats, det kunde man nästan räkna ut. Så det var lite tråkigt med kuppen, men jag tänker att vi kommer ha bitarna på plats när allsvenskan drar igång om några veckor. Började liksom knorras lite för när Kim kom var ju alltid guld och gröna skogar. Han gick hem, han träffade folk på stan. Han kändes Bayern både i spelidé och liksom till sin personlighet så, men och de flesta kände kanske oj vilken bra värvning, han kommer verkligen bli topptränare, men känner man fortfarande så i Bayern eller har det börjat grymtas lite? Alltså av de jag snackar med så är det ingen som är supernegativt i honom egentligen, även om alltså det är tråkigt att man inte går vidare i kuppen, men hade det här varit hans andra säsong då hade man varit lite orolig, men eftersom att det är hans första säsong och första tävlingsmatcher så ja, jag tycker det är bättre att han försöker spela den fotbollen han vill och inte safea liksom bara för att gå vidare i kuppen, utan kör offensivt och en offensivt balanserad startelva och försöker få bitarna på plats. Det är ju inte bara ny tränare utan en hel del av spelarna i elvan var ju inte ordinarie eller inte ens i Hammarby förra säsongen. Så det är klart att det tar en liten stund att få allting på plats. Men det känns ju som att när han väl börjar få grejerna på plats då kommer det ju gå bättre åtminstone än vad det gick för Värnamo när han var där. Ja, men det tror jag. Och han kom väl som bäst med Värnamo och var det sexa eller någonting. Så då måste han ju kunna komma topp två med Hammarby inom några år i alla fall. Han har väl det, han kanske undrar om det var femman kommer, skitsamma. Ja, femman var det kanske. Men, nej men absolut, och han har ju som uttalad målsättning att han vill ju vinna guld med Bayern inom 3 år. Så det är ganska kaxigt också. Ja, men det måste ju vara målsättningen tycker jag. Det är ändå, vi är en så pass stor klubb och satsar ungt och bygger. Och, så att inom en 3-årsperiod borde vi vara utmana om guldet i alla fall. Och målet då att vinna. Så det håller jag med om. Just det. Om vi går till materialet för att utmana och vinna om guldet och sånt där så tittar man på vilka som är nyförvärven och för ovanligheten skulle jag ha tagit med de som är tillbaka från lån. Vanligtvis är det bara bänkspelare som kommer in och ut, men Vagic och Tekke, de kan ju nästan ses som nyförvärv efter de kom i onåd hos Cifuentes, men vad säger de nyförvärven? Det är inte jättemycket spelare innan. Nej, det är lite skralt där, men han, Toré, jag har kollat upp han lite grann och hört snacket om honom. Han verkar ju väldigt intressant, lite som när Amo kom. Om en ung och snabb från, vart är han från? Mimosa heter de. Det låter ju trevligt. Jag har faktiskt inte kollat heller på vart det är, men det kan ni kommentera i kommentarerna under vart spelaren kommer ifrån. Men så det kan väl vara intressant och någonting för framtiden så. Och sen Oskar Johansson tyckte jag var Värnamos bästa spelare i flera säsonger. Och Tekke var ju ett fint nyförvärv för förra säsongen, även om han inte var riktigt så bra som jag hade tänkt. Och sen var han osans med Cifuentes, men det blir också som ett nyförvärv. Men Vagic håller jag inte så högt. Han
Det känns som att Kim kanske försöker peppa upp honom i brist på annat om det inte kommer in någonting annat. För det kan ju vara så att han får lite mer speltid än vad ni Bayern-fans önskar. Ja, det kan bli så. Även om han är ung och kan såklart utvecklas och hitta en bra roll. Om det är som sexa eller mittback, det får vi se. Men jag vill inte se han som ordinarie redan från start i alla fall. Mm. Man ser ju också att det har varit en lite mer utrensning än inkommande spelare här. Fjölsson har lämnat, Joel Nilsson vet jag inte vilken klubb han är klar för, men det var ju också bitvis vad han gjorde, han det bra. Nahlers vart ju den till flopp, Travalli flög ju aldrig riktigt. Sen har vi Ajay och Sadik också då, som har försvunnit. Så det är kanske någon av de spelarna ändå som hade varit i startelva, men det känns ju som i regel var det spelare som inte var bärande och inte så viktiga för Bayern, så ganska liknande trupp jämfört med förra året. Ja, rensa ut lite dödkött och ta in från HTFF underifrån istället. Det har jag inget problem med. Men Ajay hade ju såklart varit ordinarie om han stannade kvar. Ja. Och Sadiku hade vi nog behövt också för balansen på mittfältet. Så jag hoppas på några nyförvärv där. Jag vill inte se Besara som en sexa riktigt. Även om han kan ha lite Bojanic-grejen och styra spelet därifrån, så vill man ha någon bollvinnare också. Precis. Styra spelet kan han ju göra säkert, även om man såklart som Bayerns fan vill ha honom högre upp i banan, har ju snackats en del om. Det, man blir ju lite osäker också när liksom när Besara snackar lite inför säsongen, jag kan spela sex, jag kan spela lite längre fram. Det kan vara lite olika. Då känns det som att han kanske kommer ha mer defensiva åtaganden och det kanske inte kommer vara samma poängspelare för Bayern. Ja, det vore tråkigt för fantasy också. Jag älskar att ha han i laget och ha han som kapten när han tar alla fasta och står och styr liksom, kör sista passningen alltid. Men han kan säkert ha poäng där bakifrån också. Ja, och han har gjort både mål och assist på försäsongen, så vi kanske inte ska vara jätteoroliga ändå. Nej. Vad säger du, det du har sett av Oskar Johansson? Oskar Johansson Källas heter nu. För mig är han alltid Oskar Johansson. Ja, jag nämner inte heller Källas faktiskt. Vad säger du, hur har han sett ut för Bayern? Alltså, för det är ju en spelare som kan systemet, som Kim vet vad han får. Även om han även förra året i Värnamo så hade han inte riktigt alla fasta på samma sätt som han hade innan. Så. Men hur känns det som att han har kommit in i Bayern, tycker du? Alltså inte jättebra, men han är ju också van att vara den som det kretsar kring och är kanske stjärnan om att ta fasta och få mycket boll och så. Så jag tror han lär sig med sin nya roll och dela på mittfältet med någon som Besara. Så det kommer väl ta lite tid, men jag tycker det är ett jättebra nyförvärv och han kommer nog växa in i rollen. Och jag tycker om när tränare får ta med sig en spelare till sin nya lag så att det går snabbare med akklimatiseringen och... Ja, precis. Så jag är positivt inställd till nyförvärvet, även om man inte har sett helt toppen ut. För när man har en så ganska genomtänkt spelidé som man uppfattar att Kim har, då känns det också som att det tar lite tid för den att komma in, och då är det ju guld för honom att få en spelare som vet vad det handlar om. Liksom. Han har någon ambassadör som vet hur Kim vill spela. Ja, även om det finns ju motsatser till det, som Ten Hag och Anthony till exempel i United. Det funkar inte alltid att ta med sig gamla lirare. Nej, det kanske inte funkade riktigt bra för någon av de två i United. Nej, jag har inte gjort det. Ja, men lite tunt med nyförvärv, men som sagt lite nygamla spelare som Vagic som köptes för ganska mycket pengar för några år sedan då, och sen också Tekke som var helt okej tills det skar sig med Cifuentes där och sen fick han spela fotboll någon annanstans. Men Torre tror jag kan komma in direkt in i startelvan. Det vore jättekul att se. Just det. Också en sån här spelare som är spännande. Och det är ju det som är roligt tycker jag med allsvenskan fantasy. För när det gäller som till exempel Premier League, Fantasy Premier League, FPL. Då vet man ju, men det är Salah och nu är det Haaland. Det är de här tunga gubbarna. Men jag menar, en kille som Torre som vi aldrig hört talas om. Han kan gå in och vinna skytteliga på 15 mål. Och vi har inte hört någonting av honom innan. För som kvaliteten på allsvenskan är så pass låg att spelare som vi inte känner till överhuvudtaget kan gå in och dominera. Ja, om det är som Mileta Rajovic från danska andra ligan kommer in och gör succé direkt. Det är skitkul. Ja. Adegbenro, alltså det finns flera spelare som bara kommer in och bara gör det bra liksom. Ja, verkligen. Mm.
Vi hoppar vidare lite och snackar lite startelva och första matcher här. Och för er som lyssnar på podd på Spotify så läser jag upp laget också. Där kan man för övrigt också gå in och lyssna och prenumerera och sånt där. Men Dovin i kassen och så har vi Kurtulus Pinjas och sen Karlsson på ytterbacken där. Han slog igenom här fint. Och sen har vi Strand eller Ginares på vänsterbacken. Det är backlinjen. Hur ser den ut tycker du? Ja, den är inte satt i sten direkt. Jag känner ju Strand kan ju spela både vänster, höger och Pinas, Strand och Mark där kan lira vänsterback och många kan lira mittbackar. Och, ja, så jag tror det är viktigt att han sätter en fyra ganska snabbt som får lira. Just en backlinje vill man inte byta mittbackar varje match och hålla på. Så jag hoppas att han har en fyra klar och mittbacksparet uttänkt och så. Men det är ju tråkigt att Kurtulus har varit huvudskadad nu, men han borde hinna tillbaka till premiären. Just det. Oavsett om han är överskattad eller inte så är det ju ändå en före detta landslagsman, så det finns ju kvalitet i honom, bara han hittar tillbaka till sig själv och liksom hälsa och sånt där. Ja, jag ser hellre han än Vagic på mittbacken. Mm. Vi har ju Pinjas också för de som, för oss som gillar fantasy, vi gillar ju när han spelar vänsterback där, för då kommer han ju mer fram i anfallet. Men ni Bayern-supporter brukar väl säga att ni tycker bättre att han ska vara mittback, va? Eller vilken är din föredragna position på Pinjas? Jag tycker han ska vara mittback, kanske helst i en trebackslinje, men det funkar ju tvåback. Han var inte riktigt lika frejdig som Jasta på vänsterbacken, jag skulle vilja ha någonting sånt egentligen. Så jag ser en gärna som mittback med Kurtulus. Just det. Jag vet inte hur nära det var, men det ryktades ju lite. det var nog bäst för alla parter att det inte varit något förnyat äktenskap där, tror jag. Jag vet inte vad jag står i frågan själv, om han är välkommen tillbaka eller inte. Men han har inte spelat fotboll på bara 8 månader eller någonting, så att... Nej, det om man skulle komma riktigt billigt och be om ursäkt lite för sitt beteende tidigare. Lite av väl bett om ursäkt och sådär, men det är klart att det var inte så snyggt när han drog liksom. Nej, han vägrade ju, han var väl uttagen till en match och vägrade gå ut på plan eller vägra spela. Ja, det ryktades om det i alla fall. Jag vet inte om det var någon officiell kommentar efteråt, men det var starka rykten som sa så i alla fall, kommer jag ihåg. Ja. Ja, vi får se. Alltså Jas när han drog, han var ju allsvenskans bästa vänsterback och en av de absolut bästa spelarna i serien och otrolig poängmaskin liksom. Så det är klart att kvaliteten vill man ju ha in, men vissa broar kanske bränns ibland så. Ja, och sen om man kan nå samma nivå och så. Men han var ju kaptenens material på ytterbacken till och med. Jag tyckte han var skitbra. Tre och Johan Larsson har väl varit mina tre favorit ytterbackar sen jag började spela. Just det. De har dragit ihop hyfsat mycket poäng också genom åren. Ja, Vittre var absolut finast. Han körde jag som kapten varje hemmamatch för Djurgården. Ja. Han var riktigt fin. Jag hade honom inte från början där, för jag satsade nog på Johan Larsson tror jag den säsongen. Men ja, han fortsatte ju ändå. Vi hoppar till mittfältet, då har vi Tecky Johansson och Besara där. Just nu är det 2 stycken 8 och en 6, men vi får väl se om det blir 2 6 för en 8, eller vad tycker du, vad har du sett för struktur och system på försäsongen? Ja, men det kan ju absolut bli så att Besara tar 6 och Torea kommer in som höger ytter och att då Mikkelsen får köra 8-10. Jag tycker han gör sig bättre i centralt i banan. Han är inte alls någon kantspringare enligt mig. Mm. Och när han var i Tromsö innan han kom till Hammarby så spelade han ju som 10 eller släpande anfallare. Så att det vore ju bra att få in, om Mikkelsen ska spela vill jag ha in han i mitten, och då måste nog Besara gå ner ett kliv. Just det. Så nu när Torre kom in på höger yttern så slipper väl Mikkelsen vara där. Ja. Och jag är inte så sugen på att se Boda som en startspelare heller, utan att han kan hoppa in på alla tre positioner där uppe och en perfekt avbytare i, ja, men i 70-75 minuten kanske. Han hade ju bra statistik alltså, Boda, när han kom in och sådär. Men han kanske inte övertygade spelmässigt alltid.
Nej, inte riktigt. Det var väl också i, alltså i Degerfors, han gjorde tre mål på en kvart en match och sen köpte Hammarby honom. Jag vet inte hur genomtänkt det var riktigt. Men, lite så. På den tiden hette Saidi, ja. Ja, precis. Jag har till och med glömt den. Jag trodde aldrig jag skulle kalla han för Boda, men då hade jag glömt att han hette Saidi. Det går fort det där. Snart ser man försäljas till Johansson. Ja, eller precis. Nej, det går fort i fotboll. Men som sagt, vi får se. Men oavsett vad Bizarra spelar så kommer han ju spela. Och ju högre upp i banan ni får honom. Alltså, han är ju ingen pitbull som kommer dammsuga upp bollar heller. Och egentligen ni täcker ju också mer spelande än liksom, en grötspelare liksom, som sexa. Ja. Där. Så det, är ju, det skulle behövas någon som kan städa lite där. Ja, jag gillar ju Hammar. Han skulle gärna få städa upp lite. Det är bara frågan om det finns plats för honom. Men lite Bayernhjärta där på den positionen hade varit fint. Just det. Men man får ju känslan också av att Kim föredrar spelande spelare på nästan alla positioner. Alltså de ska kunna passa, de ska kunna spela, de ska vara bolltrygga, de ska kunna spelas ur situationen liksom. Ja, det talar väl lite emot att Strand kommer starta så mycket. Jag känner inte han som den bolltryggaste ytterbacken i ligan. Ja, och samma med Hammar. Ja, precis. Nej, precis. Det är mycket inställning i de spelarna. Mm. Mycket vilja. Ginares, han har också haft fina sektioner där han kommit med upp i anfallet och så. Mark Ginares då. Men vi får väl se vem som startar på den vänsterbacken. Ja, jag hoppas på Ginares faktiskt. Och sen Karlsson högerback och Strand kan hoppa in på båda. En perfekt liksom, tredje ytterback. Så kan både, ja, så fort någon är skadad eller så. Just det. Mm. Vi hoppar fram lite innan vi går in på spelschemat lite. Och då har vi Touré, Djukanovic och sen Erabi som nya det läggs fram med. Och Erabi känns ju inget konstigt. Så länge han är kvar i Bayern kommer han ha den platsen som sin. Och han är skadefri. Djukanovic vet vi vad han kan. Vi har väl inte riktigt sett samma Djukanovic under de senaste. Alltså han gjorde ju något hattrick här tidigt i försäsongen. Men annars har han väl inte riktigt varit så bra. Jag tror att det är instruktionerna från Kim Hellberg om försvarsspel och sånt som har hämmat honom lite? Ja, det kan vara det, men jag tror också att det är, jag tror han vill vidare för länge sedan, men att Hammarby håller han lite fånge för att de tror att de kan få mer i sommar. Så jag vet inte hur taggad han är på de här försäsongsmatcherna och cupmatcherna, utan att när ligan drar igång då vill han gör så mycket mål, dribbla så mycket som möjligt, fixa ett YouTube-reel till sig själv och sen gå vidare ut i världen. Det är lite så, jag tror att det är motivationen lite på honom där. Mm. Nej, men så kan det absolut vara. Sen är han skjuter så fort han får bollen vill han ju skjuta, men jag tycker ändå de senaste matcherna jag tycker man har sett ett skifte. För de första försäsongsmatcherna tycker jag att han sköt på allting hela tiden och passade inte. Jag vet inte hur många passningar han hade, men det kan ju inte varit många. Mm. Men han Nej. Har gjort några ass ändå på sista matcherna och även varit med mer i speluppbyggnaden tycker jag än vad han tidigare. Ja, jag antar att det är Hellberg som har gått in med det. Och det är samma, och vill man spela en stor klubb sen, alltså gå vidare i Europa, då måste man ju kunna mer än att dribbla och skjuta. Och det var därför han blev bänkad också av Cifuentes. Så att han har bara, han är en one-trick pony som man kan säga. Lite, han kan kliva in och skjuta, men man måste kunna passa och göra en avvägning. Och det är väl det Hellberg försöker jobba med. Just det. Nej, det funkade ju för Robben att bara kunna göra en sak hela sin karriär, men då ska man ju vara riktigt, riktigt bra på den saken också. Ja, han spridde ju inte skotten upp på läktaren liksom, på samma Nej. Sätt. Nej. Ja, och sen intressant här, vi hade Mikkelsen först här på ena vingen här, men nu har vi skrivit Touré, kommentera. Ja, men jag tror att han behöver någon riktigt bra högerytter och jag tror att han kan komma in direkt och göra ett avtryck. Och det, jag tycker det är riktigt spännande trio, att alla tre är unga, alla tre har jättehög höjd och sen kanske låg lägsta nivå då. Men att jag tror att vissa matcher att det kan bli 4-5-0 till Hammarby när vi får igång det liksom. Det kommer nog vara så att Hammarby är lite ojämna, både med tanke på att spelarna är unga men också med tanke på att spelsystemet behöver sätta sig. Och det kommer ju givetvis ta längre tid beroende på vilket motstånd. Alltså,
Spelsystemet passar ju olika bra mot olika motstånd också, men Torebi som sagt, intressant att se där hur han lyckas. Spännande att se också vad ni ska göra om Mikkelsen, för nu skulle han ju vara kvar, men nu tror du kanske att det kanske inte kommer bli startplats i alla fall initialt. Ja, det är väl i sånt fall att han går in på inne i mittfältet på något sätt. Och att Tecke kan tappa den, eller att Johansson kan tappa en plats. Jag antar att det blir lite varannan start för Tecke, Johansson, Mikkelsen, att de får rotera lite där. Och att Mikkelsen också då kan gå in på höger yttern och starta ibland. Just det. Men det känns väldigt kontringskompatibelt att snabba omställningar med Djukanovic, Touré och Erabe. Jag tror det kan bli kul. Och precis, tanken här med Hellberg är att vinna bollen och sen gå raka vägen på mål. Bara full fart framåt, och då är det kul med snabba yttrar och en fin tank. Ja, verkligen. Men det kan nog bli en hel del mål vissa matcher, och vissa matcher kan de nog få svårt att göra mål överhuvudtaget. Som sagt, det kan nog vara lite både och. Det kan nog släppas in 3-4 bollar ibland också. Det har inte varit helt tätt och helt i ordning på försäsongen med Bayerns försvar heller. Så, men det kommer nog sätta sig lite mer sen också. Ja, det tror jag. Men som sagt, alltså, det är ju inte, det kanske inte är, alltså, så här, det kanske inte är allsvensk toppklass på alla i försvaret, alltså i den fyrbacken heller. Så det är klart att har man inte det bästa materialet, då kanske man kommer släppa in mer mål också. Och har man därtill liksom en ganska offensiv approach i sitt spelsystem som Kim har, då kan det ju bli några mål man släpper in, som det har varit. Ja, alltså om man kollar på startelvan här, om man tar de fem defensiva spelarna och räknar med sexan, så håller ju de liksom mitten allsvenskan klass. Alltså kanske Mjällby-nivå på de fyra. Och sen de fem offensiva då, från åttorna, tiorna och yttrarna och anfallaren, så tycker jag att det är väldigt hög allsvensk klass. Så det är ju, ja, det är stor skillnad på offensiven och defensiven. Lite som svenska landslaget. Instämmer. Tittar vi lite på spelschemat här, så ser vi ju att det är ganska mycket blåa matcher här i Philips. Fixture ticker, alltså svårighetsgrad på motstånd. Det är ju Kalmar, Malmö, Elfsborg, Häcken börjar med. Sen är det Halmstad och Västerås som nog är lite enklare motstånd i alla fall. Men samtidigt är det ju så att varken Kalmar, Elfsborg eller Häcken gick vidare i kuppen. Så det är kanske rätt läge att möta de lagen som också ska bygga om lite, precis som ni. Ja, det kan det vara. Men det skrämmer ju lite... Alltså ett fancy perspektiv här, om man ska ta ut Hammarby-spelare direkt eller om man ska vänta lite när det är ny tränare, nytt system och svåra matcher. Så jag tror jag håller mig lite undan. Kommer du gå helt tom, tror du? Nej, det är jag aldrig. Någon Hammarbyare ska alltid vara med i elvan. Just det. Jag får se lite prisrösta också, men Besara kommer att bli ganska dyr i år också. Ja, han är väl största garanten där, så det kan ju vara att jag går på han eller Torre om jag får indikationer på att han får starta direkt. Just det. Jag tycker också liksom, alltså så här, Kalmar är ganska starka defensivt, Malmö är kanske det bästa laget defensivt, och Elfsborg har ju historiskt sett varit bra defensivt även om de inte har varit det nu på försäsongen. Så det är också lite lurigt hur många mål, för även om ni kommer få hål kanske på alla de här tre lagen, så kommer det inte bli några målkalas liksom. Nej, det tror inte jag heller. Så att, ja, det blir väldigt svårt. Men jag är inte så intresserad av Hammarby defensiven heller. Så att, det kommer nog bli en offensiv pjäs för mig i alla fall. Just det. Antingen Besara eller kanske en Touré om han blir billig då. Ja, eller om de sätter Rabi på 7-8. Men det, jag har svårt att tro det. Jag tror han kommer hamna med på 8,5-9. Ja. Och då är han nästan lite för dyr, alltså om man kommer upp på de siffrorna, tycker jag. Ja, hade han haft straffar så kanske, men nu, jag tycker inte han är värd just nu i alla fall. Ja, det är om spelsystemet. Vi hoppar vidare och kikar lite på hur det faktiskt har sett ut på försäsongen här. Och bara de fem sista matcherna som de har spelat är ju 4-5 mot Sarpsborg. Det är förlust också mot HJK, finska då, 1-0. Det är också förlust 1-0 mot Västerås. Sen har vi vinst mot Sundsvall med 3-1 och sen 1-1 mot Mjällby.
Är det någonting som sticker ut här tycker du, förutom att Besara fortsätter göra lite mål assist? Ja, det är väl att det svänger om Bayern som vanligt. Men det är mycket fram och tillbaka. Jag tycker bästa matchen var mot Mjällby nu sist. Och Djukanovic missade upp ett mål och Erami hade skott i stolpen och sådär. Så att, ja, matchen mot Sundsvall var ju, det var inte bra. Alltså det var ju väldigt offensivt viktat och Sundsvall missade straff och hade väl kunnat gjort tre mål dem också egentligen. Det känns osynkat i försvaret, Bayerns försvar. Ja, det kanske blir bättre när Kurtulus kommer tillbaka. Så ja, vi får se där. Men ja, det är lite svajig resultatrader där. Det kändes ju mot Mjällby, alltså mot Mjällby kändes det som när Besara gjorde mål där frisparken, så kändes det väl som att ni skulle ta hem den där segern, men sen gick det bara 3 minuter innan Bergström kunde peta in det öppet mål där. Ja, det var väldigt otur. Och jag tyckte vi hade bra kontroll på matchen och kunde hålla i bollen, och även om det var lågt tempo i passningsspelet så ja, det gjorde inte så mycket som Mjällby var så defensiva. Det är svårt att få igång farten i passningsspelet också när man ligger ganska lågt som Mjällby ofta gör. Mm, absolut. Så jag vet inte om Mjällby liksom passar Hammarby helt perfekt heller så. Utan kanske att det blir lite mer luckor och man kan gå lite med yttrarna. Ja, och att kontra, alltså alla lag. Det är lättare att göra mål på kontringen på organiserat spel och det är inte så mycket kontringsspel när man spelar mot ett lag som Mjällby. Nej, de bjuder inte riktigt upp till dans där. Nej, men kanske ingen defensiv stabilitet, och sen är det väl Besara som övertygar offensivt här. Det är klart, Erabi gjorde 2 mål mot Sundsvall och Djukanovic gjorde hattrick där tidigt på försäsongen, men de kommer säkert göra sina mål, även om jag tycker att Djukanovic har sett lite mindre målfarlig ut de sista matcherna. Ja, och Erabi tror jag man, alltså, om han skulle spela hela säsongen tror jag han gör 13-14 mål. Alltså stabil. Och Besara vet man ju vad man får av. Kanske lite mindre om han är 26, men jag tycker han ser lika bra ut som vanligt, om inte bättre. Jag lyssnade på han i Olof Lunds podd nu för några dagar sedan, och han, enligt han själv, är han i bättre form än någonsin och bättre förberedd än någonsin. Men det kanske brukar låta så. Det var ju inför förra säsongen, det var ju lite så här kontraktsförlängning. Ska vi satsa på Besara? Börjar han bli för gammal? Liksom? Så det har ju varit sånt snack, men jag tror att han har nog tyckt det varit skönt att det inte varit något sånt snack alls inför säsongen nu. Ja, då hade han ju någon sjukdom i kroppen också. Så gjorde han, ja, blev utbytt i 60-ånde flera gånger och såg trött och loj ut. Han mörkade lite, eller han sa inte det själv i alla fall, utan det fick vi ju reda på senare liksom, att han hade haft det här, så. Ja, precis. Och jag hade han som kapten flera gånger, så blev han utbytt i 60-ånde. Han skrev vara 90-minuters garanten där. Just det. Det var jävligt trist. Mm. Men som sagt, lite. Alltså när jag hörde att han säger, jag kanske spelar som 6, jag kanske spelar längre fram. Alltså när jag hörde den kommentaren, då tänkte jag så här, jag tar inte Bayern i år. Eller inte Besara i år i Bayern. Men så fortsätter han ändå. Han kommer långt fram, han är i slutet på anfall, han kommer till assistlägen, han kommer till frisparkslägen givetvis, eftersom han, det kan han ju bara transportera eller trippa upp och sätta dem liksom. Men han kommer också till egna avslutslägen, så det är liksom, han känns ändå fortfarande som en spelare som jag har i bakhuvudet, även om jag tänkte att spelar han 6, men då skippar jag honom, han kommer vara dyr. Ja, han kommer ju, vi har inte råd att han inte följer med upp i anfallen. Han ska ju stå där utanför straffområdet, redo för skott, redo för och lirka in den. Så att även om han är 6 kommer han ju kliva upp, ja, när vi har bollen. Så att jag tror han kommer göra mycket poäng i år också, vart han än spelar. Mm. Mm. Ja, men försäsongen svänger och Bayern, jag håller med. Ja. Vi brukar beta av lite så här vilka som kör fasta situationer och så vidare. Vi har några kategorier, och om vi börjar från början här med fasta situationer just, så har du skrivit Besara Johansson. Hur många fasta kommer Johansson få ta, tror du, från Besara? Jag tror inte det blir så många, men Hammarby kör ju mycket korta, som när Jas och Besara delade på det. Att man passar en av dem och sen slår den inlägg och sen tvärtom och håller på. Så får vi se om Hellberg tycker om att köra likadant, men jag tror Besara kommer ta 80% i alla fall, speciellt frisparkar och när det är dags att göra mål. Mm.
Direkta frisparkar kommer han ju definitivt ta. Det är han ju riktigt, riktigt vass. Kanske bäst i allsvenskan. Ja, absolut. Mm. På straffar så tror du på Besara eller Johansson återigen. Vem tror du första? Det är väl Besara, vad som är först på dem, eller vad tror du? Ja, han behöver nog missa två i rad för att bli av med dem där, tror jag. Så att, ja, Besara. Och efter den där kalla chiprullstraffen mot Djurgården så vill man ju ha kvar han för allt det där. sånt vinner Bayern hjärta. Ja, verkligen. Det såg jävligt kul ut när Tommy Vaiho, han stod ju där, men han kunde inte, han stod på fel ben. Nej, det var retligt. Det kändes som, ja. Jag håller ju på Djurgården då, så jag kanske inte tyckte det var riktigt lika roligt som det. Jag förstår det. Nej, men Besara vill jag ha kvar på straffar. Han kommer ta dem ett tag till. Ja. Och sen sagt, om Johansson är andra eller om Erabi Ljukanovic vill höja sitt värde eller sina aktier inför en försäljning, så kanske de är andra straffskytt. Just det. Mm. Sen apropå Erabi så har vi honom som målskytt, och du tror att det är han som kommer att göra flest mål i Bayern i år? Ja, om man räknar så länge han är kvar. Det är 50-50 att han ryker i sommar, och kanske jag skulle säga 80% att Djukanovic ryker i sommar. Men ser man till start på säsongen eller om Erabi stannar hela säsongen, så tror jag Erabi är flest mål. Mm. Och då tror jag på 13-14 kassar ungefär om man kör hela säsongen. Just det. Och potentiell skytteliga topp då, liksom, kanske till och med skytteliga vinst. Ja, jag hoppas inte att man vinner på 13, men vissa säsonger är det så illa i allsvenskan. Ja, i toppen i alla fall 13. Djukanovic som genombrott, vissa skulle kanske argumentera att han fick sitt genombrott i fjol, men han kanske får sitt genombrott som startspelare i alla fall i år. Ja, men alltså han hade väl sitt genombrott, men jag tror att han får sitt riktiga genombrott nu, att han blir liksom en stjärna i allsvenskan och kliver in, startar varje match och bjuder på liksom månadens mål, veckans mål och så här riktigt sjuka saker, för han har den höjden i sig. Så kan Hellberg få fram det ur honom, att han håller den nivån varje match, så tror jag att han kan få det riktiga genombrottet då, som får storklubbarna och haja till. Just det. Och kanske lite överskattad, eller den som kanske inte riktigt kommer leva upp till hypen, där har du skrivit, eller har vi sagt Kurtulus, hur tänkte vi där? Att jag ägde han tyvärr mycket förra året, och det var ju mest gula kort hela tiden, och nu är det också svajigt defensivt, han är varningsbenägen, gör några mål på säsong, men jag tycker för många, han hade ett ägandeskap på 33% tror jag när säsongen drog igång förra året, och jag tycker inte man borde äga han helt enkelt. Tycker också liksom att efter, och vissa spelare lyfter ju när de spelar landslaget, men hans landslagsresa ju fick nästan motsatt effekt, att han kanske inte kände att han kunde bära upp det riktigt liksom sen. Ja, men det var som att när han hade lirat en landskamp, då var det att nu är jag för bra för Hammarby, så nu måste jag ut i Europa eller till en topp 5-liga som man snackar om, och Leicester ville ha han, och det har snackats massa, men nu är jag ju kvar i Hammarby. Och nu har han tagit några steg tillbaka, så jag tycker han måste upp till den nivån igen innan han är redo att säga att han är för stor för någon klubb. Just det. Han har i alla fall potential att göra det. Och sen som lite hidden gem, alltså en gömd skatt i spelet. Det beror ju lite på vilket pris han hamnar på också, men Torre har vi satt där sent om sidan. Vi hade Karlsson förut som slog igenom på ytterbacken där i fjol, men nu har vi skrivit Torre. Ja, och där finns det ju inte mycket, och förutom det jag har hört och läst och sett någonting på YouTube, men det finns väldigt lite om honom. Men han verkar vara extremt snabb och teknisk ytter som är målfarlig, och det kan ju vara så att men de som gör spelet har sett han för lågt, och det, så tror jag att det kan vara. Ja. Och blir han ordinarie så tror jag att han kan bli riktigt farlig. Han kan komma liksom 6, 7, 7,5, alltså någonstans däremellan, och så visar det sig att han är liksom, han är nästa Traoré liksom. Alltså så skulle det kunna bli med tanke på att det svänger mycket.
När vi får in nya spelare som vi inte känner till, är det svårt att prissätta dem, så då hamnar de ofta i mitten, och ibland så visar det sig att de råkade vara nästan allsvenskans bästa spelare liksom. Ja, han kan ju till och med hamna på 6,5, och det vore ju jättespännande. Och att man då istället sätter Djukanovic upp mot 10, och då vill man ju mycket hellre testa Torre om båda startar. Ja, precis. Så det är ju spännande. Just det, det är minuterna där också som blir intressanta. Ja, det är det. Får man inhopp i 60:e varje match, då spelar det ingen roll hur billig man är egentligen. Där har ni lite om det, och vi avslutar det hela med en liten ranking av de bästa fantasy-alternativen. Och kanske föga förvånande har vi Nahir Besara högst upp. Det krävs kanske inte så mycket motivering. Nej, det gör inte det. Han vann ju poängligan förra året, alltså med mål och assist i allsvenskan, och tror han kommer fortsätta. Jag tror han fyller 33 nu snart, så han är inte supergammal heller. Så jag tror han kommer vara minst lika bra. Och sen Djukanovic måste få en ordinarie plats nu och köra, ja men starta 9 av 10 matcher, och då tror jag att det blir mycket högre poängproduktion. Och sen Erabi, given, har ingen konkurrens, så han kommer också antagligen köra 90 varje match och är stabil och ung och utvecklas och kommer göra mycket mål. Och Pinas känns givnast i backlinjen, sen om det är vänsterback eller mittback, men ska jag ta en försvarare från Hammarby så är det absolut Pinas. Och sen jag sätter Johansson på 5:e där, men det var innan de värvade Torre, så jag byter ut den mot Torre där istället. Just det. Precis, det är, som sagt, prissättningen blir intressant för alla de här, kanske inte direkt i början av spelet med tanke på det tuffa schemat med de matcherna vi nämnde nyss då, men alla de här känns ju, kanske framförallt de fyra första, känns ju, kanske framförallt de tre första kanske, känns ju hyperintressanta med tanke på vilket pris de får. Och Traoré, som sagt, ser vi att han får minuter, blir han ju också väldigt intressant. Ja, jag hoppas han ligger på ett hyfsat pris i alla fall. Det ska bli... Jag tycker det roligaste med fantasy är nästan när spelet släpps, så man får gå in och kolla alla priser. Och, så det ska bli väldigt intressant att se. Just det. Men om jag får gissa så är det ju Besara 12,5, Djukanovic 9,5 och Erabi 8. Ja, mycket möjligt. Rimligt, lite plus och minus. Ja. Det finns en möjlighet att det går med Besara, men det finns en möjlighet att det går helt utan Bayern med tanke på de fyra tuffa matcherna, framförallt de tre tuffa. Häcken kan ju alla göra mål på, det är bara det att de gör mål på alla också, så det är ju ingen svår match för en offensiv spelare. Så jag tycker den fjärde matchen är ändå okej, trots att den är blå i schemat där, men de tre första är lite tuffare så. Ja, det blir en svettig start, men då får man ju se vem av dem man ska gå med offensiven sen. Just det. Bra snack och bra tugg, Fredrik, och stort tack att du återigen var med. Fin leverans, bra med tankar, gott att snacka lite fantasy, och nu är vi sugna på att det ska släppa spelet, eller hur? Ja, jag är riktigt taggad. Jag såg någonstans idag att det ska släppas 12 mars. Så det är lite för länge att vänta för mig, men det känns ändå nära. Just det. Jag twittrade om det ryktet, tror jag, för 2 veckor sedan att jag hade hört någonstans där. Men det är inget bekräftat rykte vi har än så. Okej. Okay. Men 12 mars får funka. Och det är jättekul att du kör det här i år igen, och att du gnetar på och lägger ner massa tid. Det tar lite tid. Och tycker också ni som lyssnar att det är bra att jag gör sånt här, så får ni jättegärna belöna det med en tumme upp, sprida klippet lite och prenumerera så missar ni ingenting. Det är lite kul att se att kanalen växer. Snart är vi 1120 prenumeranter, så det tickar långsamt uppåt, och vill du vara en del av den utvecklingen så är det bara att prenumerera och gilla. Men stort tack att du var med, Fredrik, återigen, och jag säger välkommen tillbaka, för på ett eller annat sätt så vill jag få in dig i framtiden också i kanalen. Ja, jag vill gärna vara med och göra någon chipstrategi igen. Det tyckte jag var otroligt kul att sitta och förbereda mig med.
Det var kul, det var kul. Det var riktigt bra, riktigt uppskattad video också. Bland de mest uppskattade videorna under hela säsongen faktiskt. Så det var kul. Ja, det var roligt. Mm. Ja, men tack till dig, tack till er som var med, och jag vill också bara säga till allihopa att det här är en lek vi håller på med, det är spel, så ta inte för seriöst på det, utan ha roligt, för fantasy, det är inte meningen med livet.